Projektet Tjejer på väg lockade drygt 100 personer från både Norr- och Västerbotten att ta bussen till Tillväxtverkets lärkonferens Kvinnors företagande i Piteå. Men nu är det minspråk som ni ska fylla i här, och så samlar vi in det i bussen imorgon när vi åker hem och har prisutdelning. Jag hoppas på att kunna knyta kontakter både med andra företagare, men kanske även då med Almi och Entreprenörscentrum på mer ansikten. Sen hoppas jag också kunna spetsa min egen kompetens, kunna lära mig lite grann, kunna se nya möjligheter. Jo, som sagt, kombinera med kontakt med andra, skapa nätverk och träffa trevliga människor och kontakt med myndighetspersoner. Och vad gäller att gå vidare i mitt företag, stödformer och lite av varje. Och redan på bussen fick deltagarna möjlighet att tjuvstarta de två konferensdagarna med arbetsuppgifter och möjlighet att ställa företagarfrågor till en panel med representanter från bland annat Almi, som via telefon mellan bussarna gav svar på resenärernas frågor. Då hälsar Tord att det här landsbygdsstödet, det finns en rad begränsningar, men han nämner speciellt en begränsning om att... Den här projekten har gett en... Nu sett att träffas och mingla, att man utnyttjar tiden på väg, alltså resetiden helt enkelt. Man har en möjlighet att mingla, man skapar en gemenskap, känsla. Man hittar kanske nya vänner, man hittar liksinniga, man hittar kanske samarbetspartners, man hittar kanske kunder, kanske till och med finansiärer, man vet aldrig. Väl framme i Piteå väntade ytterligare drygt 100 konferensdeltagare och ett program med spännande föredrag och intressanta möten. Och tanken med konferensen, som arrangeras av Tillväxtverket i samarbete med länsstyrelserna i Norr- och Västerbotten, är att synliggöra kvinnor, kvinnors företagande och sprida goda erfarenheter. Kommer ifrån inland och kust, stad och bygd. Ni är verkligen en kraft att räkna med. Kvinnor och män startar och driver inte företag i samma omfattning idag. Och det är därför som vi samlas här idag i Piteå. För att samla ihop vad är det som man gör för att stötta och främja kvinnors företagande. Och det här är några av de projekten som har skett i länen och som sker nationellt. Tillväxtverket inledde konferensen med att presentera siffror från programmet Kvinnors företagande, en tillväxtfaktor att räkna med. Siffror som visar på att kvinnors företagsklimat i stort sett ser likadant ut i hela landet. Det är alltså ingen större skillnad på kvinnligt företagande i storstad eller landsbygd. Det här oroar bland annat Almi, som nu jobbar starkt med att hitta vägar till att öka det kvinnliga företagandet. Men Sten Anders Gustafsson på Almi poängterar att det inte handlar om att hitta särskilda regler just för kvinnor. Jag tror att alla åtgärder, om vi gör sådana strukturella förändringar så att vi har särskilda regler som gäller för kvinnors företagande, så tror jag att man problematiserar kvinnorna och lägger dem i ett fack som ett problem. Det är inget problem. Däremot så ska vi jobba stenhårt med att synliggöra kvinnors kompetenser. Vi ska jobba stenhårt med oss själva. Och vi måste vara duktiga att jobba med våra egna könsrollstänkande och vad vi beter oss och möter alla kunder på ett likartat sätt. På det viset tror jag att vi kan medverka från vår sida till att det blir ett större kvinnligt företag. Och frågorna kring kvinnors företagande och framförallt finansiering var många och fortsatte debatteras i ett panelsamtal där bland annat Almi, Swedbank och Tillväxtverket deltog. Även frilansjournalisten och författaren Inga-Lisa San Gregorio kom att prata vidare på ämnet finansiering. Inga-Lisa, som har skrivit två debattskrifter om kvinnors företagande för Tillväxtverkets räkning, lyfte även fram det hon ser är den stora fördelen med att driva eget. Jag tycker det är viktigt att man själv bestämmer. Och den typen av jobb som jag gör, va? Alltså jag skriver. Ja, jag gör andra saker också, men jag känner ibland att jag har kontroll över det och jag har kontroll över min tid.
Och jag behöver aldrig lämna ifrån mig någonting som jag inte är nöjd med, utan det tar jag hellre av min extra egna tid. Däremot, om jag skulle vara anställd så skulle jag ibland vara tvungen att lämna ifrån mig saker som inte var riktigt färdiga. Det gör jag inte. Ytterligare ett inslag under den första konferensdagen var föreställningen Myter om kvinnors företagande med Teater Scratch, som lockade till en hel del skratt men också krävde publikens engagemang. Är det jag? Sista talare för dagen tillika moderator för konferensen var Kristina Moreus. Kristina belyste en företagares glädjeämnen och vedermödor och konsten att kunna leda sig själv och andra. En varm och stark föreläsning som spelade på igenkänning och humor. Efter Kristina Moreus avslutades dagen med middag och underhållning. Intresset var stort för de företagspresentationer som inledde konferensdag nummer 2. Under 2 timmar hölls presentationer av företag inom bland annat branscherna turism, hälsa och design. Därefter avslutades den 2 dagar långa konferensen Kvinnligt företagande med en snuslik historia, där företagaren Anneli Hellström öppenhjärtligt delade med sig av sina erfarenheter som egen företagare. Största fokuset ska man lägga på vad man är beredd att satsa själv. Alltså vad man är beredd att satsa i tid och hur man ska göra det. Och man ska verkligen sätta sig ner och dissekera sin egen affärsidé egentligen tillsammans med någon annan också som har varit företagare länge. Så att man kan få höra lite grann om vad man kanske kan göra annorlunda. Och så här sammanfattade 2 av deltagarna konferensen. Det som jag tycker var allra bäst var skådespelarna igår. Tycker jag tillförde mycket värme och mycket spännande reflektioner och att man fick publiken med. Jag har blivit jätteinspirerad och jag fick energi bara jag kom in i foajén och såg alla dessa kvinnor med all energi. Alltså det var fantastiskt bara att komma in i foajén och alla checka in. Energi har det gett mig.